Alltså det, Olof, det här var en sån fantastisk idé. Du, kolla in det här. Att åka på havet liksom, det är fantastiskt. Du kolla bakom dig. Men vad menar du? Båten! Olof, vad sjutton? Hörrni, det verkar alltså så att jag blivit strandsatt på en öde ö. Vi har i alla fall ett palmträd antar jag. Ska vi börja med att hugga ner sådana? Jag fick med mig en yxa och 7 stycken potatisar. Det är i alla fall något antar jag. Och vart har Olof tagit vägen förresten? Alltså jag måste hitta honom. Attans, alltså allt det här är mitt fel. För det var min idé att vi skulle åka ut på utflykt liksom i vår segelbåt. Men det slutade alltså så här, vilket inte är jättebra. I alla fall, jag måste börja fokusera lite här på överlevnad. Vi har alltså palmträd som vi kan planka av. Och så kan vi göra en crafting bench. Och det blir alltså bra till en pickaxe. För att jag antar att vi får börja där helt enkelt. Men vart har vi hamnat någonstans? Det verkar vara någon sorts tropisk ö. Kycklingar. Och sen kakofrön, de verkar vi ta med oss. Jag vill inte liksom attackera alla kycklingar riktigt än, i fall vi behöver flera, så jag låter den vara. Men det här kan vi käka. Och vänta, om vi klättrar upp här, då får vi lite bättre syn över området, så det här är en bra idé. Det är liksom bara massa små öar mitt ute ingenstans. Liksom lite skärgård liksom. Nej, attans. Jag får väl ta och helt enkelt och bygga mig ett litet skydd helt enkelt inför natten. Och jag har ju de här palmträden, så jag tänker att vi börjar väl här helt enkelt. Så någonting. Man får i alla fall mycket logs per träd. Jag tänker att vi bygger ett litet skydd här helt enkelt. Så om vi sätter upp en sån och en sån. Så har vi något liksom att gömma oss i ifall det skulle bli storm. Eller om vi måste gömma oss. Hör du, kyckligen, tack! ett ägg. Varför inte? Och så lägger vi till såna här ovanpå det. Och sen behöver vi bara lite löv. Så nu måste jag skaffa järn egentligen. Jag gissar att vi kan försöka gräva oss ner rakt här under. Så får vi hoppas att det finns antingen en grotta eller typ lite järn. Eller något vi kan använda oss av. Oh, kol! Det är något vi kan använda oss av, tack! Yes, då kan vi alltså läsa upp här. Nej, än så länge har jag inte hittat något, men vi har lite sten. Så jag tänker att vi går upp och liksom byter ut alla våra tools, gör en furnace. Och sen får vi gå runt lite på ön och leta efter grottor. För jag tror att det blir enklare att hitta järn på det sättet. Och anledningen till att jag vill skaffa järn, det är för att göra en hink och sen också en chair ifall vi kan hitta får. För då kan vi göra en säng inför natten och så vidare. Och med en hink så kan vi också göra en liten farm för potatis här. För jag fick med mig 7 stycken färska potatis här, vilket är helt underbart egentligen. I alla fall, vi gör en ny pickaxe samt en ny spade och även en flåhack. Här. Okej, kycklingen, jag döper dig till Jesper. Kan du vakta din bas medan jag är borta? Jag ska bara gå en liten promenad åt det hållet. Det här är vi som en lagun typ, vad trevligt. Och sugarcanes, de kan vi faktiskt, vi tar och köper direkt där. Vi planterar ut dem så vi kan få fler sen. En papegoja! Den bygger vara söt. Här, käka. Jag vill ha lite vän här ute. Om inte Olof är, då kan jag i alla fall ha en papegoja. En blå papegoja dessutom, det är väldigt passande. Papegojan. Papegojan? Vart är vägen? Och vad är det som lyser? Glowberries! Wow! Det var lite grått där. Tjena! Eller kycklingar kom på dräkten. Och så har vi sånt här träd. Vilket vi kan ta och hugga ner, antar jag. Det här är bra. Nu får vi liksom lite gratis mat här innan vi hinner plantera våra potatisar. Och där fanns det järn! Ja! Vänta lite. Hur mycket är det? Kom igen. 1, 2, 3. 4. Det är jättemycket. Hela 13 stycken. Alltså helt underbart. Men nu hörde jag att det är... natten har kommit. Jag har inte ens hunnit bygga en bas. Efter att ha suttit härifrån så får vi springa tillbaka till skyddet innan liksom alla monster kommer. Jag har inte ens ett svärd. Där var du. Här ska du få. Kom igen. Du är jättehungrig verkar det som. Här. Ja, men kom igen. Hur mycket kan en fågel äta? Jag kommer ju göra det till en liten boll. Här, käka de här. Så. Okej. Det är en zombie där. Häng med. Här. Okej, jag måste tillbaka till skyddet. Wow. Det är klart skelett. Creeper. Ta lite lugnt här. Aj. Åh nej. Vi hoppar rakt in här i fighten. Mm.
Vad lärde jag mig där? Jo, vi har alldeles för mycket monster vid basen. Vi får hålla till här på stranden tills vidare. Så vi gör så att vi gör en ny ugn antar jag. Och nu har inte jag någon kol, så vi får använda oss av vår palmträ tills vidare. Bara så vi kan smälta det första här. Nu har jag bara 3 potatisar kvar för jag började gömma mig, käka mat. Och jag är fortfarande hungrig, så att det här går inte så jättebra hörni. Och jag vill inte stressa bort alla glowberries och sånt. Så vi kan väl plantera ut dem där. Och så hoppas jag att de hinner växa upp igen. Men nu kan vi i alla fall göra en shear. Perfekt, då behöver jag bara hitta lite får. Men vänta lite nu. Jag är ganska hungrig faktiskt. Så, in med den i ugnen. Men gud, vad du skrämt. Det där var så mycket bättre. Äntligen går livet upp igen. Jag antar att vi får göra så att vi gör ett svärd helt enkelt. Ett järnsvärd den här gången. Och så tar vi och gör en sköld. Tillbaka till min lilla ö fylld med skelett och creepers. Och säkert också zombies och grejer. Det är lite farligt här och krig. Men jag måste göra allt för att skydda min bas. Och jag måste sen skaffa torches hit. För att det kommer inte gå att bo här med alla monster. Tjena. Nej. Rör inte min fågel. Oh, nej. Oh, alltså det här går inte bra hörni. Ah, bort med er. Dumma monster, ni har fått nog av er. Ni dödade min älskade papegoja. Ah, ja, nu verkar jag i alla fall att solen äntligen går upp. Men alltså det där gick inte riktigt enligt planerna tyvärr. Ah, ja, nu kan vi i alla fall äntligen skaffa löv till basen. Och sen ska vi gå och leta efter fåren. Det här blir snyggt hörni. Nu har vi verkligen en liten bas på gång. Vi kan också lägga ut de här två där. Då ska jag bara klunka upp lite vatten med hinken. Och så tänker jag att vi sätter igång en liten farm. Ja men här blir väl bra. Och så utbär vår potatis. Och sen har vi också ett ben. Så vi kan ju ta och göra sådär. Yes, så får vi lite extra. Men jag är fortfarande svinhungrig. Så jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Men i alla fall medan jag håller på att tänka ut på det. Så ska jag ta och begrava papegojan här. Sådär. Tyvärr har den inte något namn än. Så att det är lite... Ja, det är lite sådär. Men där har vi i alla fall en gravsten. Och den dog alldeles för tidigt. Jag är ledsen. Och Jesper, oroa dig inte. Jag kommer inte äta upp dig såklart. Jag lovar. Jag är hungrig, men jag är inte så hungrig. Okej, okay? Jag är inte en bäst liksom. Men kakor kanske vi kan skapa. Då behövs bara lite frön här. Så ja. Och så får vi vänta på att det också växer upp. Och vi kanske kan plantera ut det på det här trädet. Så låter vi det här trädet ligga kvar. Om vi gör sådär. Vänta lite nu. Vi har ju fiskar såklart. Här har vi lösningen. Jag håller ju på att dö fortfarande så... Här, torskar. De här kan vi käka upp faktiskt. Åh, helt perfekt. Tjena! Här och fru sköldpadda. Jag tror att de här fiskarna faktiskt räddade mig. Jag har så lite liv. Men nu är det fixat. Sådär. Då tänker jag att vi ska gå tillbaka ut här borta. För jag tror att jag såg lite får. Och då kanske vi kan få lite ull. Just precis, här har vi får! Tjena hörni, tack så mycket. Alltså, tänk er att vara ett vilt får som bor på liksom en ö mitt ute ingenstans. Och plötsligt en dag så... bambu. Så bara dyker upp en duno från ingenstans och bara klipper av all din ull och sen springer vidare. En ny papegoja! Du behöver inte oroa dig. Jag ska inte begå samma misstag som jag gjorde med förra papegojan, okej? Okay? Eller jag menar, vilken papegoja? Jag har absolut inte haft en papegoja för några minuter sedan som hamnar illa ut. Absolut inte. Det här måste vara världens lataste papegojor. Alltså, de är så hungriga att de orkar inte ens gå och hämta mat själva. Så de väntar på att jag dyker upp. De har liksom suttit här på ön hela dagen hungriga och bara väntat på att jag ska dyka upp. Men jag får i alla fall husdjur så det är alltid ett plus. Då planterar vi ut lite bambu här så låter vi det växa. Och sen ska vi göra en sovsäck tänkte jag. Så jag plockar med mig lite blommor också. Och så gör vi en sovsäck. Och lägger ut den i basen. Ah, det där blir ju helt perfekt. Och också god timing för nu går solen ner här i horisonten. Så det här var ju definitivt en ganska rough start. Men jag tycker att vi har kommit på fötterna igen. Vi har en underbar liten bal. Vi har tillgång till mat. Vi har till och med en papegoja. Och en hel ö att utforska. Ja, hörni, då är egentligen den största frågan vart Olof har tagit vägen. Och vill ni att jag ska fortsätta den här serien och ta reda på vart han är? Glöm då inte att lämna en like därför. Prenumerera på min kanal. Slå på ringklockan. Så hörs vi i morgon i nästa video. God natt, hörni! Oh.